Kom in här. Barfota är du också. Ja. Jag får lyfta benen lite. Hur pigg och fräsch är du i kroppen om vi börjar den änden? Ja, inte så jättepigg och fräsch. Men vi har kört på oerhört tufft i veckan. Och jag tror jag medvetet val av ledarteamet att köra väldigt hårt den här veckan. Och för att vi senare ska pika. Så det är inte, EM har inte börjat än, så jag hoppas att, och jag vet att vi kommer vara mycket fräschare och piggare till premiären. Antonio Conte, han körde ju stenhårt med sina italienska spel. De kräktes på sina träningar och han fick ut ganska bra. Ja. Det är båda gott, tycker jag. Ja, jag hoppas det. Jag tror vi visste det och vi var förberedda på att vi skulle känna så som vi gjorde idag. Även fast att det är frustrerande när man väl är där ute, man vill göra en extra dribbling och ta sig förbi försvaren, så tar det stopp lite. Mm. Men som jag sa, jag tror att det är bra att vi är trötta nu för att vi ska pika senare. Du fick ju spela på lite olika positioner under den här matchen. Efter 20 minuter så fick du byta kant och sen så fick vi se dig där uppe tillsammans med Lotta Schelin. Och vi fick ju lite 2013-vibbar. Vad kände du? Ja, men definitivt. Som sagt, jag spelar väldigt mycket yttermittfältare hittills, men att spela på topp vad är det? 20 minuter, en kvart 20 minuter där med Lotta det var oerhört kul, så vi känner varandra och vet var vi vill ha bollen, så det var kul. Ja, det syns ju att ni är väl de två forwardsparen som spelar idag, där det syns mycket mer naturligt och man ser direkt att ni får en nära kontakt och hamna nära och hamna i kombinationsspel som ni inte riktigt klickar än. Sen har de med tid att göra, men sen också såklart hur man fungerar och hur skicklig man är på att se också. Hur man kan anpassa sig till varandra. Mm. Vilken position trivs du bäst på? Som jag sagt, jag tycker att jag utökar min profil, så jag är ganska bekväm på kanterna och centralt i mittfältet och som forward, det sitter ju i generna. De andra har jag fått lära mig lite mer i positionen, men just nu så känner jag är bekväm i alla roller. Sen är det extra kul att vara på den offensiva halvan. Tyskland, första uppgiften. Sen väntar Ryssland och Italien. Vad tänker du om gruppen? En väldigt tuff grupp. Samtidigt så kollar man igenom alla grupper i EM, så är alla grupper väldigt tuffa. Så jag tycker inte vi ska dra för stora slutsatser och bara fokusera på Tyskland, utan vi måste som sagt ta poäng i alla våra, och sikta på att ta poäng i alla våra gruppspelsmatcher. Men en tuff grupp, men kommer vi upp i nivå så ser jag ingenting annat än att vi går vidare. Nej, såklart. Ett bra svenskt lag ska vinna mot Ryssland och Italien. Sen Italien kanske kan ställa till lite grann, så att de har vissa offensiva kvaliteter, men är ni riktigt bra så de två matcherna är ju de viktigaste matcherna kanske. Ja, definitivt, och som sagt det gäller ju inte att underskatta dem, för vi vet ju, vi har mött Italien i tidigare mästerskap och det är ett väldigt skickligt lag, så det måste vara fokus och ingen underskattning i någon av matcherna. Kostvara Slani, du ska få vila upp dig lite grann. Vi vill se dig så fräsch som du bara kan vara i mästerskapet. Yeah. Så ses vi i Holland helt enkelt. Definitivt. Lycka till nu. Tack, tack, tack.